Hej och välkomna till den här videon. Jag tänkte prata lite om Riverdale för att det kom ju, var det igår eller? Det känns som att det var jättelänge sedan det kom nu, men det har kommit. Nytt avsnitt kommer på torsdag. Ja, så att det inte ska råda några missförstånd eller några överraskningar eller sådär. Jag kommer skriva det i titeln så jag hoppas ni har sett det. Men den här videon innehåller jättemycket spoilers. Så titta inte om ni inte vill ha spoilers, om ni inte har sett avsnittet och inte är okej med att jag berättar vad som kommer hända. I så fall, stäng av, eller först pausa, sen lägger ni den här videon i eran watch later, sen ser ni avsnittet och sen går ni tillbaka hit. Okej? Okay? Te. I alla fall, oj, jag har lite tankar kring det här avsnittet. Alltså, oh my god. De är så söta och jag är i vägen för Jögi nu. Stackarn. I alla fall. Alltså. Recapen. Alltså den här scenen i förra säsongen. Den var ju liksom. Den sa allt. Alltså kolla hans min. Innan så hade det liksom bara varit synd om han. Nu blev han så här bad boy. Very sexy. Och man tänker ju naturligtvis, alltså Betty hon är ju såhär jätteorolig för vad det här ska innebära, att han tog på sig den där jackan. Men kan du vara tyst? Plong. Han tog på sig den där jackan i alla fall. Och hon blev ju orolig, liksom, vad kommer det här betyda? Vad kommer hända? Kommer det hända dåliga saker? Och han bara, nej, alltså det är lugnt. I det här avsnittet, han var ju helt så här, men alltså, chilla. Alltså jag låtsades bara, hon bara, det gjorde du inte. Alltså seriöst, när han kom med sin motorcykel, då så var hon ju helt så här, nej men vadå, kör du motorcykel nu? Vem håller du på att bli? Och jag blir så här, men alltså du visste vem han var. Seriöst. Eller? Plus att jag skulle verkligen hålla på och bitcha sådär om motorcykeln. Det är inte säkert att åka på motorcyklar och man ska inte åka på motorcyklar. Och sen hade jag tyckt att det var jättehäftigt. Sen, hela den här grejen. Så vad är det här? Så här blodspåret in på sjukhuset. Jag fattade inte riktigt. Först tänkte jag så här helt och hållet att, men kolla, han kommer ju inte dö. För att om han skulle ha dött, alltså Archies pappa, om han skulle ha dött, då skulle han ha dött redan i förra säsongen. Dessutom, vad var det för konstigt? För när den här skurken tog fram pistolen så hoppade ju Archie framför honom och sen sköt han och då var det inte Archie som träffades. Och sen är han på i hela avsnittet och var såhär, det var en grej som jag inte berättar och var helt såhär supermysko om det. Och sen så var det bara såhär att han skämdes att han inte typ tacklade en person med en pistol. No. Jag tyckte, alltså först tänkte jag ju såhär att han kommer inte dö. Nej. Men sen började jag tänka att de kanske håller på så här mycket för att han verkligen kommer dö sen. Att han kommer vakna upp sen och vara helt klar i skallen och sen kommer han dö. Precis som i minst två andra serier som jag har tittat på. Ja men då blev jag lite såhär orolig. Jag greppar inte hela konceptet där. Så Veronica då, stackars kvinnfolk. Alltså vad är det med henne? Hon bara, jag kan inte stötta mina pojkvänner. Nej. Liksom, allt du behöver göra är att lyssna liksom. Men jag tycker hon gjorde ett bra jobb. Vad ska man säga? This bitch. Hon har alltid gett mig lite så här kalla kårar och varit lite. Man vet inte vad man har henne och så här. Men nu var hon ju så här full on psycho. Hon bara gick runt och bara, ja nej men alltså min mamma har ju tredje gradens brännskador och det är ganska, jag hade kunnat dött och så här. Men hur har ni det då? Hon bara, men skärp dig. Liksom, hon kan ju inte, när hon gör så, då kan hon ju inte tro att hon spelar bra. Eller? Jag tycker inte det. Då kan hon ju inte, alltså om hon försöker verka som att hon inte hade någonting med den där branden att göra, så gör hon det på ett jättekonstigt sätt. Så hon måste ju vara antingen i chock eller så har hon bara blivit helt psycho, vilket.
Jag tycker att det verkar lite mer som att hon är full on psycho eftersom hon nästan kvävde sin mamma. Och jag kan tänka så här, om det är någon som ligger med så här andningsmask på sig på sjukhuset och man klämmer åt så att hon inte får luft på ett tag. Alltså det är inte säkert att hon klarar av det. Det vet ju inte hon. Liksom, hon är ju inte läkare eller någonting. Så att hon, alltså, not smart. Å andra sidan så kanske det är mer praktiskt för henne om hennes morsa liksom dör. För hon verkar ju inte alls tycka att det är praktiskt att ha sin morsa omkring. I don't know. Stackars Betty. Jag måste säga att jag känner igen mig ganska mycket i henne. Hon är så här präktig och liksom allting. och oroar sig verkligen för hur det ska gå för hennes ohängda pojkvän. Alltså han är ju lite naiv också. Han bara, nej men det är lugnt. Alltså jag har ju det här på... Jag har ju koll på situationen. Så han kan ju till sina snubbar och bara, ja men ni kan ju kolla runt liksom. Och då kände jag så här, att alltså om de bara, ja visst vi gör som du säger och så här, sen bara gör som han säger så att det verkligen inte är ett problem, så kände jag så här, det känns inte riktigt rätt. Det känns lite som att nu är jag mitt i hans ansikte igen. Så, jag kan inte skymma honom. Men sen så hade vi den där scenen när de hade bara slagit halvt ihjäl en snubbe för att de skulle liksom hjälpa honom. Och nu står han ju säkert i tacksamhetsskuld till de här också. Och liksom i den här lilla gruppen så ställer vi upp för varandra. Så nu sitter han i skiten kan jag tycka. På mer än ett sätt. Så nu är du lite naiv du. Stackarn. Men alltså, och de här två, de är så otippade. De är så ett otippat par liksom. På ett sätt och på ett annat sätt så är det fullständigt logiskt. Jag menar, hon dras ju till det lite farliga i honom. Eftersom hon har väl haft det väldigt ordnat under sin uppväxt. Eller hade hon det? Det var ju lite skumt där med hennes syrra som försvann. Jag kommer inte ens ihåg vad som hände med det. Allting var lite konstigt där. Så, snubben. Den här scenen. Allt jag kunde tänka när de bara, om du kommer skjutsa hem mig med din motorcykel så kommer min mamma bli tokig. Jag bara, ja men det spöregnar. Du kom väl dit med honom. Har du ens något sätt att ta dig hem? Går det bussar där? Eller ska du ta en taxi? Eller så här, eller ska du gå hem i regnet? Din jacka är alldeles fluffig. Du kommer ju bli jätteblöt. Det var allt jag tänkte på. För jag hade gått hem i regnet och jag var blöt. Så jag tyckte att det verkar problematiskt. Men hur söta är de inte? Alltså seriöst, kolla på den här bilden. Den här bilden är ju så symbolisk också. Jag menar, här står de och pussas mitt i regnet. Det regnar liksom omkring dem, men de har varandra. Det är sött. Men också här, alltså jag vet inte, det slår mig på den här bilden hur olika de är. Han är liksom scruffy och hon är inte scruffy. Det är tur att jag kan uttrycka mig så bra. Tycker inte ni också det här som jag säger? Jo då, det tycker ni bäst. Det var sista bilden jag hade tagit. Jag tog lite bilder för att jag skulle komma ihåg vad jag skulle prata om. Så jag slängde upp dem så här. Men vad tyckte ni om första avsnittet? För alltså, jag tyckte att det var lite segt. Alltså, men hela den här grejen med Archies pappa. Att han kanske skulle dö och att han hade alla de här drömmarna. Alltså, I don't care too much for dreams i serier. Liksom. Jag vet inte om det var mer att man skulle bli lurad och tro att det var riktigt eller någonting. Men det... Eventuellt hände det första gången, men de andra gångerna så hade man ju liksom lärt sig av den gången. Första trodde jag bara var någon tillbakablick först tills han började säga att de andra väntar på det. Jag bara, ah, okej, okay, han drömmer ju. och sen att det bara höll på. Så här. Men det kanske var det som var meningen, att jag skulle känna så. Att det bara höll på, för det var ju så Archie kände antagligen. Att det inte, att det aldrig gick över. Liksom att hans pappa inte blev bra och så. Nu är det ju så här jättejobbigt att jag måste vänta i en hel vecka till nästa avsnitt. För alltså på något sätt, jag vet inte
oavsett vad det är som händer i serien, så är det så mysig stämning liksom. Jag vet inte vad det är, det är bara, jag gillar det. Men slutet, OMG, major spoiler. Alltså, först så får man se den här lärarinnan. Nu ringer det också. Hallå? Hallå. What's up? Jag håller på att spela in en kort video. Nu kommer du med på videon. Vad var jag? Jo, angående den här lärarinnan, musiklärarinnan. Först får man reda på att hon har, att hon verkligen är ett pervo. Att hon har skaffat sig en ny ung gosse i beroende ställning som hon pussar på. Och då, den där tänkte när hon pussade, jag bara, ja, nu kommer ju hon... nu kommer hon bli mördad. För att de har precis visat hur ondskefull hon är. Så nu är det kört för henne. Och det dröjde ju inte många sekunder. Om man säger så. Men jag kände så här, jag bara, är det här en sån serie? För jag fick för mig att den här var lite mer så här, för en yngre publik liksom. Typ så här, mot 14-åringar, sådana som jag. Men alltså, det där var ju värsta scenen med blod. Det har ju varit blod i hela serien. Jag vet inte, jag har lite svårt med det där, så här, vad är lämpligt för vilken ålder. Det är krångligt för mig. Ja, men det var mina tankar om det här avsnittet i alla fall. Och nu är det inte jättemånga dagar kvar tills nästa kommer. Tills dess får vi väl kolla om hela säsongen. Nej, det kommer jag inte göra. Men man kan ju göra det, om man vill. Vi får ju ses nästa gång vi ses helt enkelt. Ha det så bra så länge, hejdå!